det. Håll lägen till 2-2 istället då. Klasen som visar upp spelet. Ja, spelet. Och i spel 5-4 alltså. Och Jonte Berg, titta på den här situationen. Den knackas in via skridskor på Jesper Mattsson. Ja, från de lägena till 2-2 och så kommer då ett slarv av Linne Klasen på offensiv blå. Och sen, ja, karambol, biljard, ja, kalla vad det vill. Men mål blir det i alla fall och han gör det utan klubba. Och